Vi kikar till lite i barnbacken här. Där ser vi den gröna gruppen. Ska höra vad de säger idag. Ledaren Olle Bild. Och sen har vi Jimmy Kadiken. Här har vi Dörra.se. Säg hej till Dörra. Emilia. Vi har här då, Viggo. Hej. Är det bra med dig? Ja. Vill du hälsa till någon? Hälsa till någon kompis då. Säg bara någon. Har du någon kompis, Erik? Ja. Hälsa, vem heter han då? Ronja. Ronja? Ja. Vem vill du hälsa till? Va? Vem vill du hälsa till? Kevin. Kevin, du bra? Vem vill du hälsa till, Lisa? Och du då? Hälsa till någon i kameran. Mamma, pappa, farmor. Bra. Och du då? Härligt. Och Jimmy Kadek, vem vill du hälsa till då? Jag vill hälsa till min flickvän och Dörra.se. Härligt. De gör ett bra jobb. Härligt. Bra. Då kör vi grabbar och tjejer. Nu vill jag se när ni åker då. Åker ni till listan? Här åker gröna gruppen. Följ fart framåt. Härligt Olle. Och här kommer röda gruppen. Hej Sebastian. Vinka då. Här kommer han. Och här kommer jag baklänges. Hej! Bra! Här kommer de. Tunnelåkning. Hej! Hej Filip! Hej! Hej Martina! Så åker du också. Igen tunneln. Går det bra, Lukas? Snyggt åk. Bra åkt. Hela vägen ner. Röda grepp. Oj, Lukas. Hej, pappa. Matilda ska vi intervjua. Hej, Matilda. Hej. Vad heter du? Matilda. Jaha, vad det jag sa det? Okej. Du är skitskollärare nu. Ja. Hur går det då, tycker du? Jo då. Det är det? Ja. Det är Tore som är rektor idag. Ja. Han är vikarierande rektor. Ja. Ska vi höra med han när du går också. Du Tore, hur går det för Matilda här att vara skidlärare? Jo då, det går jättebra. Sköter hon sig? Jag tycker det är kul att vara här ute. Ja. Stämmer det? Ja. Tycker du om barn? Ja. Bra. Jag tror det att vara vikarierande rektor från Niklas, det funkar det tycker du? Jo, det funkar bra. Åker omkring och håller koll på små tingarna. Och att ledarna sköter sig? Ja, men det gör de. Det gör det. Inga problem, vet du. Det är grymt. De kan man lita på. Vad tycker du de håller för klass då? Ja, det är väl deras klass. Det är det på allting, faktiskt. Ja. På barnen också. Kring motorcykel då? Ja, det kan. Bra Matilda, då lämnar vi er här nu då, för snart.